Vad ser elektronerna när de tittar sig själv i spegeln? Det verkar vara en konstig fråga, men den är kopplad till både relativitetsteori och kvantfysik på ett trevligt sätt. För det första, varför relativitetsteori? Elektroner är lätta, kanske 10-30 kilo, mindre än en tusendel av protonens massa. Så även med vardagliga energier, som atomerna i din kropp, så kan medelfarten hos elektronerna vara någon procent av ljusets hastighet. Så även i ganska vardagliga situationer måste man ta hänsyn till relativitetsteori för elektroner. Vi kan också med ganska simpel utrustning accelerera dem till kilovolt. Då börjar man redan närma sig elektronens viloenergi. Fantafysik, ja det är klart varför vi ska prata om det. Elektroner är små. Så vitt vi vet är de elementarpartiklar med noll radie. Så spegeln till att om du har rum och tid, där C är ljusets hastighet, så speglar du bara rum. Så x går till minus x. Och om vi ska göra det igen, rimligen kommer tillbaka till ursprungsläget. Så om du tittar över spegeln och så gör en spegel på det, så borde en vänsterhand det blir en högerhand och sen en vänsterhand igen. Men du som har börjat lära dig kvantfysik förstår att man måste vara försiktig med att extrapolera vardagsintuition. Å andra sidan, en så här ganska självklar grej borde liksom vara sant. Och det är klart, det är sant för X själv att när man kommer tillbaka så är man tillbaka. Men frågan var nu om elektronen som en kvantpartikel. Ändå, när man lär sig icke-relativistisk kvantfysik, sköna ekvationer och sånt, då ser man inget problem med det här påståendet. Så problemet kommer tillbaka i relativistisk kvantfysik. Låt mig backa till något till synes enklare för att punktera varför kvantfysik ens kan skapa subtiliteter i sånt här. Vi tar rotation ett helt varv. Rimligen om jag går runt ett helt varv 360 grader så är jag tillbaka till ursprungsläget. För att besvara det, låt mig kalla den här axeln z och låt mig mäta vinkeln från uppåt av konvention som vi har i blockcirkeln. Så vi mäter vinkeln uppifrån åt vänster och då vet vi från andra ställen att sannolikhetsamplituden för spinn upp ekosinus av halva vinkeln, sannolikt samt betyden för spinn ner, är sinus av halva vinkeln, som Söskling här härleder i kapitel 3. Vi brukar ibland bara se de här separat, men det är praktiskt att skriva dem tillsammans i en tvåkomponentsvektor. Så när vi går hela vägen 90 grader till vänster i rummet, alltså täta 90 grader, och då kan man om rita det här säga att man har gått halvvägs. Så vi brukar representera tillståndet vänster här borta till vänster, men vi skulle kunna representera det här också om vi vill poängtera den här halva vinkeln så fall skulle ner och vara till vänster, det ser konstigt ut. Och höger ska vara där och vad händer nu då? Jo, amplituden cosinus 360 grader delat på 2, cosinus 180 grader är minus 1. Sösken är förstås medveten om det här. Han skrev en artikel med Aronov 1967 om att man observerar det här experiment. Det här experimentet, man gör neutron-interferometri, man tar två strålar av neutroner. Passerar den ena med ett magnetfält och roterar den 360 grader uppför dem ihop igen. igen. Då får man som man skulle ha fått ett dubbelspadt experiment, mörkare än när man roterat ett varv så är det mörkt, sen blir det ljust igen efter två varv. 4pi 720 grader så blir det ljust igen. Så återigen 360 grader mörkt, 720 grader ljust. Det är experimentresultatet. Vi kan argumentera fram och tillbaka på vad våra bilder är av situationer. Men det här är experimentresultatet. Ett varv kommer tillbaka med minus ett. Så även om två speglingar går tillbaka till ursprungsläget i icke-relativistisk kvantfysik kanske vi borde försöka i relativistisk kvantfysik. Det är en av mina forskningsartiklar som jag författat tillsammans med tre andra forskare, bland annat min handledare Cecil DeWitt. Så där är dirac ekvationen som på hans minnessten i Westminster Abbey ser ut sådär. Så skriver jag upp den här. Det här gångertecknet är bara kod för summa alfa går från 0 till 3 av gamma alfa sen på x alfa av elektronkvantfältet psi och den här elektronmassan. Förstår du ingenting av det här, försök ha tålamod ändå och hänga med lite grann. Sen kommer jag tillbaka till vad det betyder för spegling. Att kräva Lorentz-invandrans av dirac ger det här tvånget på de här storheterna, Gamma-Alfa, alltså fyra stycken, alfa går från 0 till 3. Så de måste uppfylla den här så kallade algebran. Det är en Clifford-algebra som matematiker redan hade studerat före Paul Dirac. Då säger matematikerna att ska du ha fyra stycken sådana här, måste det här vara 4 gånger 4 matriser. Det kan inte vara vanliga tal för då skulle det här vara lika med det där och då skulle det skulle inte bli det där. En neonerad relativitetsteori är att att den här bara är Lorentzianvariant givet det här villkoret. Det här leder då till, eftersom det här måste vara en 4 x 4 matris för varje alfa, så måste elektronkvalitetsfältet ha fyra komponenter. De tolkar man då som elektronspin upp och ner och positronspin upp och ner. Det vill säga dirac ekvationen förutser existens av antipartiklar, även om Dirac inte insåg det direkt och först trodde att det kanske kunde vara protonen. Det är alltså våran positron. Så hade han tagit sin egen ekvation på allvar så hade han förutspått det här innan Anderson upptäckte positronen 1932. Hur som helst, minst fyra, och fyra matriser, Algebra är vad man kallar reell. Metrikens tecken är sig oviktig i klassisk relativitetsteori, men det är en annan algebra. Om det står ett minustecken här så skulle det här kunna spela roll i kvantfysik. För att vara konkret, sätt alfa och beta lika med noll. Då reducerar den här ekvationen till den där, när du har plus minus, plus där och minus där. Det här betyder bara två gånger gamma noll i kvadrat, det är lika med två gånger där, ta bort tvåan. Så kvadraten på gamma 0 matrisen, ska tydligen vara plus minus där, där, så oavsett vad du väljer det där, bara du konsekvent. Och lämna som övning, paritet på elektronfältet implementeras av matrisen gamma noll. Så det betyder alltså att två speglingar så skulle elektronen kunna bli så att säga upp och nedvändas för ett minustecken. Dyker det här upp i verkligheten? Det korta svaret är att naturen behöver inte ta vara på den där friheten, så det kanske inte finns någon partikel, till exempel elektroner, som uppfyller det här. Det långa svaret är kanske finns det någon situation där det här är relevant. Gruppteori kallar man en speciell ortogonal grupp som generaliseras en ortogonal grupp. Och därför finns det lite liten ordlek att spin generaliseras till pin. Därför heter vår forskningsartikel om det här pin-gruppen. En relevant experiment skulle vara man hittat ett sönderfall som är dubbelt, som två stycken händer samtidigt och så är det neutrinolöst. Relativt om det skulle finnas sådana partiklar som bryr sig om det här minustecknet. Det finns också andra forskare, till exempel i kvantgravitation och i materialteori, som har använt vår artikel och citerar den och drar nytta av den. För mig personligen så fick jag lära mig om hur paritet mäts i partikelfysik genom att studera det här. Det var första projektet jag fick av min handledare. Under projektet ett gång hittade jag ett fel i Particle Data Guide gällande en viss partikel som består av tre kvarkar. Därför omnämns jag i författarsektionen Particle Data Guide, vilket jag blev väldigt stolt över som doktorand. Och det var väldigt roligt. Jag kommunicerade med det om experimentchefen Jack Steinberger. Det var en väldigt stimulerande kommunikation. Och vi skrev en sammanfattning som har varit användbar för några forskare, till exempel de här.